Tjena Kagge Holm! Kagge Holms YouTube-kanal och Facebook-sida. Felix Mattisson här från Splay One och redigeringsrummet. Det är många som har sagt att de har tittat på vloggen och tyckte den var superbra, så vi kör en till. Det vi ska göra idag i mitt vloggande är egentligen att vi ska göra en YouTube-klassiker. Jag är på ett YouTube-nätverk och jobbar med YouTubers, så vi ska göra en typisk reaktionsvideo. Och så ska ni få titta på underverk som jag har fått göra. Kul tänker ni, kul tänker jag. Då blir det kul. Kan stående. Fast det blir askonstigt om jag kollar ditåt. När videon är egentligen där uppe. Så vi skickar över mig. Praktiken började i januari. Och direkt så gick jag rakt in och började vara med i produktionen Matkanalen av Arla. Den YouTube-kanal som Arla äger, som Splay producerar. Syftet med det här programmet är egentligen att visa alla att det är enkelt att laga mat hemma. Det var ju faktiskt skitkul att få hoppa in i en produktion. Här började jag vara proddass, som det heter. Så jag åkte runt och köpte prylar. Den här väggen som ni ser där uppe har jag målat och egentligen hjälpte till. Och under inspelning så var jag sen kameraass. Så skitkul att se Johan Gredén, som var producent på den här serien, få jobba och se hur han jobbar. Då jag själv vill vara producent någon gång, så var det väldigt lärorikt. Som ni ser här så har vi haft många olika gäster. Edvard Blom och hans köttbullar, och vi har även haft Margot Dietz. Godast pasta jag ätit. Benjamin Ingrossos. Bra, bra betyg. Här ser ni som ni ser här. Och sen, du kan du big säga star så här, in the television on the screen. Ja, det är bra. Och expert på kebabsås. Nice, tänker ni. En vecka i Göteborg åkte vi iväg och skapade content för Ericsson. En serie om hur de utvecklar samhället med sin 4G. Kul för er om ni är tekniskt lagda där ute att kolla på. Sen så har jag fått göra Fotbollstuven. Och Fotbollstuven är skitkul. Det är fotbollskanal och jag har varit målvakt. Mindre kul. Hatstorm. Jag är tydligen skitdålig på målvakt. Om man kollar på vad internettrollsen och mammor över 45 år säger. Och sen har jag filmat den här videon som ni ser. Så jag har fått göra lite allt möjligt. Fotbollstuven har varit ett projekt som har kommit in i bilden ibland. Och ibland hoppat ut. Jag har fått tillfälle att jobba åt flera åt influencers och deras YouTube-kanaler. Rakt in. Här ser vi Alice Stenlöfs video som jag tillsammans med Micke filmade. I studion här nere. Och sen så har jag klippt den. Och det känns faktiskt skitkul att få klippa något som ändå når ut. Och det sista projektet som vi har jobbat med, som egentligen har varit projektet som jag har jobbat mest med under hela den här tiden, är Inkopplat. Och det är då en YouTube-kanal för VVS och elektriker som ska få VVS-are och elektriker att söka gymnasiet. Så jag har gjort ett gameshow-program för kids under 15 år. Och det har varit skitkul. Jag har fått med och spåna idéer. Jag har fått med och bygga. Det känns verkligen den här inspelningen. Jag har fått följa med på hela resan och se hur det är att producera ett program. Och lärt mig otroligt mycket, som har varit skitkul faktiskt. Och det är väl det jag egentligen kände på Splay, är att som man håller på med YouTube och sociala medier, så ska det gå rätt snabbt. Så man får vara med väldigt mycket olika grejer, och man får vara med från start till mål. Explosion! Pff, fett kul, tänker ni. Wow Felix, vilket otroligt liv du har. Min sista vlogg som jag kommer släppa här på Kaggeholm, tills mitt kontrakt har slut, det är att jag ska gå runt hos experter. Men jag ska faktiskt ge lite tips. Jag ska ringa folk och jag ska fråga folk på kontoret vad de har för några tips till er som söker, och även folk som kanske går ettan eller som bara intresserade i tv-branschen. Ja, men lite tips på vad man ska tänka på, typ hur, när man söker praktik. Det var jättemycket frågetecken när vi sökte praktik. Ja, ni fattar. Jag ska ge er mina bästa tips och jag ska hitta folk som ska ge de bästa tipsen till er. Så missa inte den videon för tusan. Och dagens shoutout går till Erik Tischler som fyller 37 idag. Och det är faktiskt asnice att du fyller år. Tjo, tack för idag Kaggeholm. Vi hörs i nästa vlogg, som är också den sista. Hej då!